Nu har du ringt mig typ 5 gånger i rad här. Hej älskling. Hej baby, vad gör du för något? Spela Counter Strike. Ja, okej, okej. Du, jag saknade lite bara. Skulle vi ses sen, eller? Ja, absolut. Det kan vi göra. Mm. Vilken tid? Ja, men typ 16 kanske? Ja, absolut. Det gör vi, tycker jag. Okej. Okay. Hörs vi senare? Ja. Puss, puss. Ha det bra. Hej. Puss, hej. Alla. Hej, älskling. Hej, älskling. Hej, hur går det? Jo då. Spelar du fortfarande CS? Ja. Aha, och det går bra? Ja, det går bra. Matchen håller liksom på i 40 minuter. Ja, just det. Och många, pangar många HS, eller? Ja, kunde vara bättre, men det funkar. Ja, använder du lite så? Ja, jag tänkte bara, du, jag fick en tanke här. Att, ska vi käka thai idag, eller? Visst, absolut. Du bestämmer dig lite ut. Nej, men det var väl bara det. Puss, puss! Okej. Okay. Hej. Vad lång tid det tar att svara den här gången. Hallå. Hallå. Hej älskling. Hej älskling. Hej, hej, hej. Du, spelade vi fortfarande så här saker? Ja. Ja. Ja, vad bra. Hade vi tvättid imorgon, vet du det? Jag har ingen aning på sig, men kan du inte kolla på appen? Ja, jag bara tänkte ifall du minns, vi brukar ju boka. Nej, jag har ingen aning. Säkert. Kanske vi har... Ja, var du något mer eller? Jag kan ringa dig när det är klart. Jo, men jag... Ja, just det. Mm. Ja, men det kan du ju faktiskt göra, kommer jag på. Ja, absolut. Var det jag? Ja. Okej, bra. Älskar dig. Puss. Alltså, jag känner mig så jobbig. Jag hatar såna här människor alltså. Nej, men hej älskling. Hej. Du, skulle vi ses 4 eller vad sa vi? Ja, absolut. Det blir bra. Ja. Jag skickar lite sms bara så fixar vi det. Mm. Var är du busy eller något? Eller vad? Ja, jag är mitt i spelet. Ja, just det. Nej, det är bara att jag saknar dig. Du vet, jag älskar dig. Ja, tack. Jag älskar dig också. Jag vill gärna inte svika de andra här, okej? Vi hörs lite senare. Ja. Puss, hej. Jag väntar lite bara. Hej älskling. Hej! Alltså, älskling. Jag kan du inte vänta 20 minuter bara? Nu har du ringt mig typ 5 gånger i rad. Det här är inte klokt. Är det mycket tycker du? Ja. Kan du inte bara säga det du vill ha sagt så kan jag fortsätta min match. Och så du älskling, jag förstår inte. Varför blir du inte mer arg på mig? Det här, jag håller på att filma till TikTok och du är alltså, så... Alltså herregud, vet du hur mycket jag biter mig själv i tungan eller? My god! Älskling! Jag vill testa hur många gånger jag kan ringa innan. Och nu, vad är det, 6:e eller 5:e gången som du börjar bli... Herregud, ja. Okej, det förklarar ju saker.